Vi har precis nåtts av budet att biskop emeritus Martin Lönnebo har gått bort. Och vi har så mycket att tacka honom för. Så vi tar en stunds tystnad i tacksamhet och i bön. Uppståndne Kristus, tack för hoppet om uppståndelse och evigt liv. Amen. Vår eftermiddag fortsätter så att istället för vårt planerade panelsamtal så kommer vi här istället att få lyssna till ett samtal med Hans-Erik Lindström och Peter Halldorf som tillsammans med oss får minnas Martin. Martin Lönnebo, en människa som har fått leva i glädjens tjänst, i ekumenikens tjänst och i det mjuka hjärtats tjänst. Jag spenderade tid tillsammans med Martin för inte så länge sedan när jag igen återvände till boken Livets farkost. Han sa flera av sina sista böcker att det skulle bli hans sista bok. Det här blev hans sista bok. Jag vill börja vårt samtal med att läsa ett stycke. Han sitter på Götaplatsen i Göteborg. Jag hade smidit det jag ganska duktig på från ett av föredragen på en ekumenisk konferens för kyrkor i Sverige. Året var 1972. Konferensen i Göteborg blev en av de bästa jag dittills hade varit med om i Sverige. Men jag tyckte nu att jag nött bänkarna nog för den här gången. Och att jag var värd att få sitta en stund i solen på Götaplatsen innan jag skulle åka hem till Uppsala, till vår lilla familj i bostaden på Domkyrkoplan.
Jag tar fram min inte alltför tjocka plånbok. Vår familj lever på en rotkyrkokaplanslön som inte var tilltagen i överkant, samt på extra knäck. Jag öppnar plånboken för att se efter vad jag har att spendera innan jag åker hem till hustru och barn. Jag har varit borta en vecka, har dåligt samvete och vill gärna ha några presenter med mig hem för att visa hur mycket jag uppskattar dem. Läsaren kan se mig sitta där. I min vänstra hand vilar plånboken. I min högra hand finns nu kanske 200 kronor sedlar, 2 tior och en sliten femma, tror jag. Jag funderar på vad jag kan få för den. Ganska mycket. År 1972 fick man valuta för de surt förvärvade pengarna. Några sedlar blir nog över. Inte mig emot. Det finns många hål att täta. Men plötsligt blir det skymning. Solen är borta. Jag ser upp. Jag ser att jag befinner mig i en levande fängelsekåta bestående av ett 20-tal ungdomar. De böjer sig över mig med uppsträckta händer. De kan sin sak. De kom snabbt och tyst som vildhundar på jakt. Jag är fångad. Jag ska rånas för första gången i mitt liv. Jag ser inte skuggan av en chans. 2 stora ynglingar står strax bakom min rygg, redo att ingripa. En grov röst befaller. Hit med pengarna. Nu inser jag att en möjlighet trots allt återstår. Jag ser lugnt och vänligt på ledarna, nästan ömt, och säger: tyvärr, jag beklagar, men jag behöver pengarna bättre själv. Rånarnas ledare blev så förvånad att han frågade: vad ska du ha pengarna till? Det var hans misstag. Eller var misstaget hans räddning? Detta öppnade vägen för ett samtal som kanske kunde störa rollen jägare-byte. Det kanske kunde öppna för ett verkligt möte människor emellan, bortom det destruktiva. Jag svarade med några ord om köp av presenter hem till hustru och barn och bad om råd. Jag tar plånboken, där lite pengar fortfarande var kvar, tillsammans med biljetten hem, körkort och diverse annat av världen, och sänder den för påseende, så som man kan göra vänner emellan. Det viktiga var 4 bilder av dem som skulle få presenten. Jag bifogade några ord om min fru Britt-Louise och de 3 barnen, Jonas, Mattias och Louisa. Porten för äkta möten är främst ansiktet och ögonen. Jag såg att några flickor särskilt intresserat tittade på Louisa, 3 eller 4 år tror jag. Hon stod där i en vacker flickig klänning, själv vacker, med en liten handväska i högra handen och såg förväntansfullt leende på tittaren. Ser ni, sa jag, vilka strålande ögon hon har. Och titta på de långa ögonfransarna med en lätt böjning uppåt i slutet. Ser ni? De böjde sig allt djupare mot bilden. Ska jag köpa en docka till henne? Eller ett armband? Små strimmor av sol sökte sig in. Snart hade plånboken gått laget runt och låg åter i min hand. Någon frågade varför jag var i Göteborg. Jag svarade med att berätta om konferensen där vi övat oss att tala med varandra. Och så kom vi varandra närmare, precis som det ska vara. Mitt ordflöde avbröts av att den jag uppfattade som flickornas ledare med hög och synnerligen bestämd röst ropade: han är hopplös.
kom flickor med stickar. Och alla flickorna stack springande ner mot avenyn. Solen lyste in. Pojkarna tvekade, men även de var snart på väg och drog i bra tempo ner mot avenyn. Den levande fängelsekåtan var nedpackad. Må den för evigt bli så. Nu satt jag ensam i solen. Fåglarna återvände, men inte Frida. Vad hade hänt? Hur har de det nu? Jag la ner pengarna i plånboken, stoppade den i bakfickan och drog av vana igen dragkedjan. Jag visste ännu inte vad jag skulle köpa. Hur ska vi rädda människans skönhet? Hur? Hur rädda jordens skönhet? Hur förlossa själens lysande skönhet? Hur? Ja, hur? Det finns få människor som jag minns när jag har mött första gången. Men Martin Lennebo är en av dem. Som 21-årig teologistudent mötte jag honom i Uppsala domkyrka. Det var något med blicken. Peter och Hans Erik, ni är båda goda vänner till Martin. Jag börjar med att vända mig till dig, Hans Erik. Hur har er gemensamma resa börjat? Han var min lärare i Uppsala när jag skulle bli präst. Den så kallade prakten. Och han var min lärare i homiletik. Det vill säga hur man skulle predika eller lära sig att predika för vanligt folk. Och jag fick ett slutbetyg av honom i en liten papperslapp. Han skrev ofta på mycket små papperslappar med ännu mindre text. Man fick nästan kryptera för att förstå och se. Den hade tre meningar. Första meningen var: du har en tendens att vara ensidig, punkt. Jag predikade mycket om social rättvisa och fred och allt detta som var liksom inne för mig just då i slutet på 60-talet och början på 70-talet. Andra meningen var: fortsätt med det, punkt. Och tredje meningen var: det behövs. Och det var mycket Martin Lönnebo, kritik och uppmuntran på en och samma gång. Och så har han varit hela tiden. Han har en förunderlig, eller hade en förunderlig blick på enskilda människor och deras gåvor och kompetenser och vad som fanns under huden. Och det är det som har imponerat på väldigt många, inklusive mig. Det var vår startpunkt, kan man säga, i vår bekantskap. 1971 var detta. Och jag är oerhört tacksam över Martin Lönnebos existens här på jorden. De 93 år han fick verka här. Så antagligen är det så att när framtida kyrkohistoriker kommer att skriva någonting om den här perioden eller epoken, så kommer hans namn att vara en av de mest lysande som kommer att framstå i all sin briljans, får man väl säga. Den moderna, både asket och visman som har berört så många människor under årens lopp. Tack, Peter. Ja, men tack, Hans-Erik. Det känns fint att vi får, även om jag vet att Martin den sista veckan har legat på sitt yttersta, så är det omvälvande och omtunnande. Vi får det här beskedet idag. Och våra tankar går naturligtvis framförallt till Britt Louise, barnen, Jonas, Lovisa, Mattias och deras familjer.
Och det är så mycket som kommer upp av minnen, precis som du antyder. Vi kan inte överblicka en kyrkoledare, en andlig vägvisare, som ett alldeles sällsynt format som Martin har varit. Det finns ju många goda andliga ledare och själasörjare, men det som var så speciellt med Martin var ju att han var en i genuin mening universell människa. Och det var väl just därför han ser liksom som var så slående också, att han såg alltid den enskilda människan. Han var en gränspasserare, alltid helt fri från polemik. Han talade enhetens språk utan skjutning. Och det var som att hela kyrkan i dess fullhet förenades i hans person. Öst och väst, mystik, väckelse, fromhet, liturgisk skönhet, skapelse, teologi. Mitt första möte på allvar med Martin var när han tog initiativ till det första stora nordiska TC-mötet i Linköpings domkyrka 1990. Och då inbjöd han oss också några unga frikyrkopastorer i Linköping att vara med i en arbetsgrupp som förberedde det här mötet. Det var några bröder från TC som han bjöd in, som kom och bodde 3-4 månader i Linköping. Och när vi höll det här mötet så lyckades Martin, jag vet inte hur det gick till, men han lyckades få de ansvariga i domkyrkan att plocka ut bänkarna. För han tyckte att vi skulle sitta på golvet. Och de här dagarna, det här mötet, framstår för mig som en helgad tavla. Och det kom att för min egen fortsatta inriktning stor betydelse. Och där började en kontakt och så småningom en vänskap för min egen del med Martin, som kom att fördjupas när vi, som jag har antytt tidigare, tog initiativ till tidskriften Pilgrim 1994, där han blev kanske vår viktigaste medvandrare och mentor. Men Hans-Erik, både du och jag har vandrat med Martin i öknen. Och för din del så var det nog lite mer dramatiskt än när jag gjorde en vandring med honom mellan två av ökenklostren i mitten på 90-talet. Martin fyllde 60 år och då fick han en present av stiftet att göra det som han hade längtat efter under lång tid, att vandra mellan den heliga Antonius kloster i östra Sahara och till den första ökeneremiten, som man säger inom den koptiska kyrkan, Paulus, vars kloster låg vid Röda havets gräns. Och så bjöd han in mig och två till som skulle vandra i fotspåren av den heliga Antonius. En utav oss hade doktorerat på just honom och skulle leda den här inre vandringen i hans fotspår, så att säga. Och vi tog med oss vatten som var 3 liter var, innan vi hade lärt oss att de amerikanska soldaterna året innan i kriget i Kuwait drack upp mot 20 liter vatten varje dag, med tanke på ökenvärmen, och det hade vi inte riktigt förstått. Men vi trodde att den här vandringen skulle ta ungefär 1 dygn, men vi gick vilse och vattnet tog mycket snabbt slut dag 1. Då ska man veta att i öknen, när det är som varmast, är det över 70 grader i solen. Och det gjorde ju att vi blev av med väldigt mycket vätska. Av ett mirakel, den tredje dagen, så lyckades vi hitta ett fotspår i sanden som inte hade blåst bort. Och det är också bara det ett mirakel att det var kvar en klack av en sko
som visade ungefär vilket håll vi skulle gå för att komma tillbaka till Antonius kloster, för vi klarade inte att komma fram till målet, men vi måste ju ta vägen någonstans för att klara livhanken. Så i dödens närhet, får man väl säga, det blev en existentiell påskvandring mellan långfredag och påskdag i vårt fall. Så lyckades vi den tredje dagens kväll komma tillbaka till Ursprungs kloster, Sankt Antonius. Och där hade vi ett alldeles fantastiskt vattenkalas med tillgång till munkarna som hade skaffat Pepsi-Cola. För de visste att om man inte hade druckit på länge så var det inte alldeles enkelt att få in vatten i en urtorkad mage. Så vi gladde oss oerhört över detta. Sen dess har vi fyra, varav två nu är borta, inklusive Martin, blivit för evigt ökenbröder. Och det är en sån här erfarenhet som svettar samman förstås livet igenom. Men du har också vandrat med Martin, Peter, på lite andra villkor. Ja, ni fick ju aldrig fullborda den där vandringen. Nej. Antonius kloster, och Martin återkom ju till att han gärna ändå skulle vilja göra det. Och några år senare så var vi en liten grupp som fick möjlighet att då tillsammans med beduiner. Och bara det är ju en upplevelse att gå med beduiner i den här öken som läser landskapet som insidan av sin hand. Och då var Martin lycklig. Vi fick fullborda vandringen mellan klostren. Och sedan minns jag att vi som hade varit där nere och vandrat, vi möttes ju årligen ett litet Antoniussällskap på den heliga Antonius dag den 30 januari. Och då ville ju Martin gärna introducera för oss, han talade om ett av sina verkliga favorithelgon, Tekla Haimanot. Och han hade med sig en ikon till oss var och en av den etiopiska helgon. Kommer du ihåg detta, Hans-Erik? Ja, jag har tagit minnet av. Därför att det var ju så att Martin berättade ju om en av sina stora andliga erfarenheter. När han hade fått vara i Etiopien och han hade fått kyssa reliken med Tekla Haimanots ben. Och det här berättade ju Martin på ett sätt som är omöjligt att återge. Historien var den att den Tekla Haimanot var en etiopisk gestalt som hade prövat en form av askes som innebar att han stod på ett ben. Och det gjorde han i över 30 år. Så det andra benet det liksom förtorkade med tiden. Och det här älskade ju Martin att berätta om. Det var den här typen av historier han älskade. Och det var det här andra benet då som har bevarat i en relik. Och han ville att vi alla i Antoniussällskapet skulle ha en ikon av Tekla Haimanot. Och jag har den fortfarande hängande på ikonväggen hemma. Har du kvar din? Nej, det har jag inte. Man kanske också ska säga att Martin Lönnebo, han var precis som du säger Peter, gränsöverskridare. Så när Östgötakorrespondensen, som är alltså länets största tidning här i Östergötland, gick ut med förfrågan om vem i denna region i Sverige som var den mest populära och uppskattade gruppen eller människan eller föreningen eller så, så kom Martin Lönnebo etta. Före IFK Norrköping och före Antonius. För att han, människor snabbt kunde se vem han var till sin inre människa, kan man säga. Sen gjorde de om det där och hade en annan fråga. Vem är den mest betydelsefulla personen, föreningen, gruppen i det här länet? Och även där kom Martin etta. En kyrkans man som slår samtliga andra kändisar och andra i Östergötland. Det är ganska talande över vem den mannen var, Martin Lönnebo.
Det gäller nu tidigare att jag kanske håller Martins bok Religionens fem språk som hans mästerverk. Och det är ju den boken som han så småningom kalibrerar i ett skenbart naivistiskt radband. Som kanske är det som gjort att som han har blivit mest känd för en bredare allmänhet de senaste 30 åren. Och som jag har blivit en egen institution i Linköpings domkyrka via Sakra med pärlorna infällda i golvet och en meditationsvandring 180 meter lång. Och den här frälsarkransen har ju fått så många lärjungar både inom och utanför kyrkorna. Och den står för något av det som också har att göra med detta gränsöverskridande, denna speciella förmåga att nå fram till så många olika typer av människor som måste utmärka den för Martin. Som själasörjare genom sina böcker, genom frälsarkransen, genom Helgons böner, så fick han människor att sänka skuldrorna och att känna den Gud som famnar alltet och som bor i våra hjärtan. Och det var en av hans stora gåvor till oss. Vet ni om att frälsarkransen där har sålts i över 1 miljon exemplar? Den har alltså spritts just därför att den är så allmängiltig och folklig och ändå har ett djup i sig. Den finns ju praktiskt taget i hela världen idag på olika språk och har blivit emottagen som egentligen det första lutherska radbandet vi har. Vi har inte haft tillgång till sådana här yttre attiraljer tidigare kan man säga. Men Martin har blivit oerhört upprörd och uppskattat. Jag tänker att många av er har det med sig här under de här dagarna. Han blev väldigt glad när det andra radbandet också kom. Pilgrimens radband med de sju pärlorna. Han kände aldrig till närmelsevis någon konkurrens eller känsla av att det behövs inget mer än det. Han var väldigt generös. Jag har skrivit en del böcker och jag har frågat honom i var och varannan bok jag har skrivit om du kan skriva ett förord. Och då vet jag hur mycket han har på sitt bord, även som pensionär. Och han har sagt ja varenda gång, jag tror att det är 5 av böckerna som har skrivit så har han skrivit förord till. Och det är jag nu, när jag vet att han inte längre finns, är oerhört tacksam över att ha haft möjlighet att få del av hans kloka och visa ord, inte minst på det här sättet. Du nämnde ju, Emma, att du citerade så ur hans sista bok. Jag är inte helt säker på det. När jag var hos honom för några veckor sedan, han var ju väldigt länge så vital och klar och blev sämre de sista egentligen veckorna. Men då berättade han att han skrev på en ny bok. Och vad skriver du? Frågade jag. Jag sa Martin, jag tycker inte om att man börjar låsa kyrkorna på fler och fler ställen. Vi skulle behöva ha fler lekmannaledda gudstjänster. Så jag skriver en bok, sa han nu, som lekmännen ska kunna ha som vägledning. När de leder gudstjänster så behöver vi inte låsa kyrkorna så ofta som vi gör. Så han brann in i det sista och var aktiv in i det sista. Den boken behöver vi verkligen. Vi får hoppas att vi får del av tankarna. Jag tycker Martin har gestaltat den här lättheten som bara finns hos människor som verkligen är grundade och bär på ett stort djup. Jag tycker alltid när man kommer på tal så har människor roliga anekdoter
att berätta. Att det, och det är vackert med sådana människor att när, när namnet kommer på tal så lyser man upp. Och den, så tycker jag att han har varit i alla möjliga olika sammanhang. När hans namn nämns så blir människor lite lättare, lite gladare och ofta också berättar någonting som får rummet att skratta. För mig, jag som är uppvuxen i det österbottniska bibelbältet, så Martin Lönnebo blev för mig, han var kanske den första svenska teologrösten som jag lärde känna som ung i gymnasieåldern. Och det betydde väldigt mycket för mig. Hans texter, Frälsarkransen, och sen och Öppna dörren sen till Ylva Eggeborn och andra författare och tänkare. Det blev något som öppnade den kyrkliga världen, vidgade den. Och det upplever jag att många vittnar om samma sak när Martin kommer på tal. Någon som har öppna och vidga. Vi ska runda av vårt samtal. Och det gör vi med att läsa den bön som Martin skriver i slutet av boken, under rubriken Till slut. Som extra avslutning på denna bok tar jag nu Frälsarkransen i min hand. Den som låg vid datorn när jag skrev detta. Jag viskar tyst ut i oändligheten med alla pilgrimmar. Tack. Tack för att jag föddes till människa på denna sköna planet. Tack för alla som gått före och satt ut vägskyltar. Tack för alla som kan förlåta och glömma. Tack alla medvandrare, tröstare och medbärare. Tack att jag fick leva så länge att jag hann skriva detta. Verket är obetydligt, ett litet frö alena. Men om det faller i bördig jord kan det blomstra och bära frukt. Må bokens läsare se de strimmor av ljus i mörkret som ger hopp. Må jordens liv kunna glädja sig åt människan och inte frukta henne. Må författarens och läsarens själar komma till mognad innan det skördas. Du som jag ej känner men tillhör, led mig på vägen till mig själv, till hoppets pyramider, till mina medvandrare i livet, till allt levande och all naturen, till vishetens torn. Du som torkar mina tårar, du som hör mina viskningar, du som blir allt i allting. Välsignad vare du, nu och alltid och i evighet. Amen. Tack. Vi bevarar stillheten här inne och inleder strax vår vesper.